Det här specialprogrammet av Hitfabriken ska handla om Siv Malmqvist, men på ett sätt det aldrig handlat om henne förut. I den här serien program hör du barn till kända musiker välja ut deras favoritlåtar med sin förälder. Och du ska nu för första gången höra Siv Malmqvists dotter Tove berätta om de låtar som hon har starkast relation till. Välkommen Tove. Hej, tack. Kan inte du berätta bara lite kort först, hur gick det till när du valde de här låtarna? Jag satt en hel kväll på Spotify och lyssnade igenom låtarna. Och kände ganska starkt för vissa låtar och andra var ganska, gick mig ganska spårlöst förbi. Så det var en hel kväll där verkligen walking down memory lane på gott och ont. Det var både lite sorgligt och väldigt roligt. Man blir lite sentimental när man sitter och lyssnar igenom. Det kan vi ju återkomma till, de där känslorna, för det är ju intressant såklart. Var det svårt? Ja, jättesvårt var det. Jag hade ju lätt kunnat ta många, många fler. Så att, ja, det var svårt. Precis, vi har ju liksom inte 4 timmar på oss. Nej. Som det lätt hade kunnat bli med den stora katalog som Siv har. Ja. Och vi ska alldeles strax då få höra vilka låtar som du har valt ut. Välkommen till min mamma Siv Malmqvist. Vi tar det från början. Här Toms bästa vän sitter bak i bilen mellan oss 7 flickor och 3. Siv Gunnel Margareta Malmqvist föddes i Landskrona på nyårsafton 1936. Säg det nu i kör, 1, 2, 3. Kära du, låt dig inte distraheras av oss. 80 år senare kom hon att bli invald i Swedish Music Hall of Fame för sina insatser på scenen över hela Europa och som idag, 86 år senare, fortfarande står på scen. Det ska handla om en av Sveriges absolut största och mest produktiva och älskade artister. Slit och släng din festliga Cadillac, slit och släng din fina bort. Siv växte upp i en familj med 9 syskon. Hennes karriär började när hon sjöng med olika orkestrar i Skåne under tonåren. År 1955 deltog hon i en sångtävling som blev avgörande för hennes musikframgångar. Hon vann delfinalen i Skåne och gick vidare till den stora finalen på Stockholms konserthus, där hon också vann och fick en klocka som pris. Hon fick också spela in sin första grammofonskiva, Twiddly Dee. Sivans genombrott kom 1959 när hon blev värdinna i Lennart Hylands tv-underhållning Stora famnen. Samma år vann hon Melodifestivalen med låten Augustin. Kära barn, stanna hemma i afton, är du snäll. Redan mörkret nästan fallit på. Men det var redan bestämt att Britta Borg skulle representera Sverige i Eurovision Song Contest i Cannes det året. Augustin blev Siv Malmqvist första hit och sålde i över 60 000 exemplar. Den gick direkt in på 4:e platsen på branschtidningen Showbusiness försäljningslista. Han är ung, han är kung, han är grann och populär. Håll min hatt, var är skorna? Hämta broschen i mitt skrin. Snart så ska jag möta Augustin. Året därpå, 1960, fick hon sin chans att komma ut i världen. Hon representerade Sverige i Eurovision Song Contest med låten Alla andra får varann i London, som Inger Berggren och Östen Warnerbring hade vunnit med i Melodifestivalen tidigare samma år. Den hamnade på 10:e plats i Eurovision. 1959 lanserades hon i dåvarande Västtyskland där hon blev väldigt populär. 1969 vann hon Västtysklands uttagning till Eurovision. Prima ballerina, prima ballerina, kleine Porzellan, du warum bist du allein? Prima
I finalen i Madrid placerade hon sig på 9:e plats med Prima Ballerina. En plats hon för övrigt delade med Sveriges bidrag det året. Judy min vän med Tommy Körberg. Siv har spelat in runt 600 låtar på 10 olika språk. Svenska, engelska, finska, norska, danska, tyska, nederländska, franska, italienska och spanska. Och hade fram till 2012 haft 40 låtar på Svensktoppen. Än idag hör Siw Malmkvist till de allra populäraste utländska artisterna i Tyskland. En av hennes största succéer i Sverige kom att bli Tunna skivor. Den toppade försäljningslistorna i 7 veckor och sålde i drygt 97 000 exemplar. Från 1963 bodde hon några år i Helsingfors med sin dåvarande man Lasse Mårtensson och spelade där in några skivor på finska. Siw Malmkvist blev 1964 den första svenska artist på amerikanska Billboard-listan. Tillsammans med Umberto Marcato sjöng hon Sole, Sole, Sole på italienska och låg 5 veckor på listan och nådde som bäst plats 58. Parallellt med skivkarriären så har hon varit film- och musikalstjärna i flera länder i Skandinavien. Många minns henne som en oförglömlig Pippi Långstrump eller som Eivor i Varning för Jönssonligan 1981. Hon har varit en flitig gäst i olika tv-program. Hon har sett sig På spåret, Körslaget, Stjärnorna på slottet och Allsång på Skansen. Siv har aldrig behövt göra någon comeback. Hon har aldrig lämnat scenen och sin publik. Hon har samarbetat med några av Sveriges största artister, låtskrivare och producenter. Inte minst Barbro Lillbabs Svensson. 2004 ställde hon återigen upp i Melodifestivalen. Den gången tillsammans med sina mångåriga kollegor Tova Karsson och Ann-Louise Hansson. Låten hette C'est la vie. Med 7 poäng kom de 10 i den stora finalen i Globen det året. Siv är en levande legend och för det har hon också prisats. 1976 fick hon Carl Gerhards hederspris. 2005 fick hon Tigertassen. Och 2010 fick hon kungens medalj av guld i 8:e storleken för sina mångåriga uppskattade insatser som artist och sångerska. Siw Malmkvist var gift 1963-69 med den finländska musikern Lasse Mårtensson. Tillsammans fick de dottern Tove 63. Siv är sedan 1971 sambo med skådespelaren Fredrik Olsson. De har gemensamt sonen Henrik som föddes 1973. Och för första gången någonsin har Tove valt ut de låtar från sin mammas stora musikskatt som hon har närmast relation till och som gjort hennes mamma till en av Sveriges mest kända artister genom tiderna. På en gammal bänk från 1971. Ja, en levande legend kallade jag din mamma i det här medlet. Hur känner du liksom när du hör det? Ja, alltså ju äldre jag blir desto mer kan jag nog hålla med om det. För det, hon har en helt otrolig karriär. Det är få som har hållit på så länge som hon. Det är så helt otroligt. Ja, det är faktiskt helt otroligt. Och att hon faktiskt gör det fortfarande. Det är fantastiskt. Ja, det är det. Ja. Vad har du för första minne av din mamma som känd artist? Vad kan det vara? Inget sådär som jag kan komma på. Hon var ju jättestor när jag var liten.
jättestor i Tyskland var hon. Men det är nog, jag har ingen specifik minne, men det är när jag börjar upptäcka att folk vänder sig om när vi går på gatan. Mm. Det gillade inte jag. Och jag kommer ihåg att jag vände mig om efter dem och räckte ut tungan ibland. Och mamma skrattade lite grann och sa att så får jag inte göra. Men jag har ingen specifik minne. Vad var det du inte gillade med det, tror du? Nej, men det var väl det här att bli, att vara annorlunda. Att vara någon som folk tittar på. Jag var jättestörd. Jag tyckte inte alls om det. Och sen var ju mamma också sån, hon skulle ju gärna, förutom att hon var känd då, så kunde ju mamma gärna liksom springa på gatan när vi var sena. Inte gå så där lite långsamt. Och bara det gjorde att folk tittade. Nej, jag gillade inte det. Nej. Hur handskas hon med det där? För det där måste ju hända henne än idag hela tiden, att folk liksom vänder sig om och tittar och kanske vill prata och sådär. Ja, men jag tror att hon... ofta när vi har varit ute nu, särskilt de sista åren, och folk kommer fram och säger att tack för allt och du är så fantastisk, så efteråt så kan hon titta på mig och säga, det är ju helt otroligt. Tänk att de kommer fram och säger, så hon blir ju väldigt glad. Genuint glad. Ja, det blir hon faktiskt. Ja. Just eftersom det måste hända så ofta också. Ja. Och nu för tiden tror jag inte det är lika många, det är ju inte lika många sådär liksom berusade människor som kommer fram och ska snacka med Sivan och så. Hon är lite för gammal för det kanske. Vilka är det som kommer fram? Oh, det är alla möjliga. Vi var på en teaterföreställning, mamma och jag, för bara för någon vecka sedan. Och precis när vi skulle gå ut därifrån så är det en kille som har tagit mod till sig, och han kan ha varit i 20-årsåldern, som kom fram och sa, du är så jävla häftig. Så det är alla åldrar. Hur reagerar du idag då? Är det skillnad på när du var liten och nu? Ja, det är stor skillnad. Nu tycker jag ju att det är rätt fantastiskt. Jag tycker det är roligt. Mm. Ja. Men hur mycket har du lyssnat på din mammas musik egentligen? Alltså, nu har ju jag tvingat dig lite här. Ja, hur har det varit genom åren? Nej, men det har jag väl kanske inte gjort. Men det slog mig när jag lyssnade igenom låtarna att det fanns ju en period när jag gick på internatskola och jag inte bodde hemma då. Och den skivan som kom ut under de åren, den lyssnade jag mycket på. Så att det gick upp för mig plötsligt att där var några år som jag lyssnade på mamma, förmodligen för att jag längtade efter henne. Mm. Kom lite närmare då. Såklart. Vet du, kommer du ihåg vilken skiva det var till och med? Ja, men vilken kan det ha varit? Det måste ju ha varit en explosiv. Kan det ha varit det? Mm. Ja, det var det nog. Det bästa albumnamnet ju. Ja, verkligen. Explosiv. Ja. Du, vi ska strax börja lyssna på dina val. Tror du att den som lyssnar nu kommer få en annan bild av din mamma än vad gemene man har? Hon har ju liksom gjort fler låtar än Flickor bak i bilen och Augustin. Ja, det har hon verkligen. Jag vet inte riktigt. Ja, kanske. Ja. Kanske. Men hon har inte fått vara med och välja. Nej, hon vet ju inte ens att jag är här. Det är en överraskning. Ja. Gud, vad fin överraskning det kommer bli. Vi kan återkomma till liksom ditt liv som barn till en så pass känd artist. Jag utgår ifrån att du är liksom så uppväxt på studiegolv och sånt där och har varit med mycket. Ja, ja, du har till och med jobbat lite med mamma. Nej. Du var påklädare, va? Ja, jo, men just det. Ja, det var jag faktiskt. På Kinateatern. Ja. Ja. Men vi återkommer till det då, för jag tycker att vi börjar lyssna på dina val då som ligger dig närmast. Är du redo? Japp. Härligt. Den första låten ska vi lyssna på nu. Vi ska börja i slutet av 60-talet med en melodi som jag tror att många känner igen. Snart så stiger solen upp igen, då börjar fåglar sjunga för sin varme store vän. Väckarklockan ringer snart igen, med sin signal så får den mig att hoppa upp ur säng. Liksom solens varma strålar som får blommorna att vakna upp, går jag tyst till din säng och väcker dig så inte våra små ska vakna då. Du måste gå, en liten kyss, vi tar adjö, vi ses ikväll. Och till kvällen kommer du igen.
Snart stiger solen upp, eller som den hette i original, Do You Know The Way To San Jose från 1968. Och den här låten, den finns med på Steves album som heter Nu. Men varför har du valt den? Dels är det en otroligt bra låt. Och sen har jag starka minnen från när jag var liten och mamma skulle spela in den här skivan. Då bodde vi i Nacka. Och det var bara mamma och jag. Och jag var med och hjälpte henne att öva låttexterna. Mm-hmm. Så att jag minns väldigt tydligt hur vardagsrummet såg ut och skivorna som hon satte på, Dionne Warwick och ja, det var ju andra låtar också. Burt Bacharach. Burt Bacharach, ja. Så just det här har jag starka minnen från. Hur går det till när man hjälper till då att liksom memorera sådana här låttexter? Alltså det kan man ju verkligen fråga sig med tanke på att jag var ganska liten, men jag kunde väl läsa då förmodar jag. Ja, det här var 68. Nej, det kan jag inte ha gjort, då var jag bara 5 år. Ja, men vissa 5 år jag kan nog läsa. Ja, det gjorde jag för sig, kanske inte när jag var 5 men 6, men nej, det vet jag faktiskt inte hur det gick till. Nej. Jag vet ju hur det gick till när jag blev äldre. Ja, hur gick det till då? Nej, men då var det att jag satt och läste texten och hon sjöng och så fick jag rätta henne när hon gjorde fel. Och så om och om igen. Fast mamma har alltid varit helt fenomenal på texter och lärt sig otroligt fort. Precis, för det är ju otroligt många texter att lära sig också med tanke på att det är många låtar hon har gjort. Ja. Det är helt otroligt om man tänker på det. Ja. Och hon har ju inte bara gjort musik. Liksom föreställningar, det är mycket, ja. Man måste vara bra på det. Ja. Och kanske egentligen att det är mer texter till olika föreställningar som man har fått hjälpa till att repa in. Verkligen. När du säger det. Då ska det sitta, verkligen. Ja, verkligen. Men det här med att lära sig texter, hon har fallenhet för det alltså? Ja, det har hon. Har inte hon gjort någon sån här berömd komma av sig grej? Jo. Det är den här, ja just det. Var det april? April. Ja. Eftersom hon börjar vissla istället. Ja, så var det. Ja. Det är ju ljuvligt. Ja, men hon är ju fenomenal på att finna sig i såna där situationer. Att inte få panik. Ja. Vi nämnde Dionne Warwick och Burt Bacharach här. Var det liksom musikaliska förebilder som hon hade, skulle du säga? Det tror jag nog, men... Det var väl så på den tiden att mamma fick låtar presenterade för sig. Utav, jag vet inte, det här får hon svara på själv. Men man kan vara Anders Burman och de här på Metronom. Mm. Att den här borde du spela in. Och för mig var ju inte de där låtarna, det tänkte jag också på när jag satt och lyssnade igenom dem. Att för mig är ju inte det här covers alls. Nej. Utan för mig är det här mer... originallåtar. För hon har ju gjort otroligt mycket, eller inte bara hon, så såg det ju ut då. Att de spelade ju in mycket covers med svensk text. Ja. På men regnet är bara så ner, alla de här låtarna är ju inte alls några covers i min värld. Nej. Utan det är mammas. Du ser dem som original. Ja. Det är nog många som gör. Ja. Faktiskt. Eller kanske inte ens vet att det är covers faktiskt. Nej. Men du då, vad har du haft för liksom musikaliska förebilder och sådär? Om det kanske inte har varit mammas musik. Alltså, ärligt talat har jag aldrig egentligen... Jag har inte varit så där vansinnigt intresserad av musik. Nej? Nej. Ja, det måste man inte vara. Nej. Alltså, jag har inte gått särskilt mycket på konserter. Jag har aldrig köpt särskilt mycket skivor. Ofta tänkt att jag måste börja lyssna mer på musik. Men så blir det liksom P1 och Vetenskapsradion. Så jag har aldrig lyssnat så himla mycket på musik egentligen. Betyder det också att ni inte har lyssnat så mycket på musik när du var liten hemma? Nej. Det var väl mest min styvfar som spelade klassisk musik och jazz. Det var det som kunde dåna i huset ibland, men mamma har inte spelat särskilt mycket. Så det har inte varit någon musik som ständigt har gått hemma eller? Hon har inte tagit med sig jobbet hem, så kan man säga. Nej, verkligen inte. Vi går vidare, va? Mm. Och med nästa låt så ska vi faktiskt hålla oss kvar på året 1968. Det var på 3 juni, en vanlig sömn i Norrlands dag.
Vi var ute och jobbade på fältet, min bror och jag. Och vid middagen la vi av och gick hemåt för att få en bit. Och mamma ropade i dörren, dra inte in en massa smörja hit. Och vid bordet sa hon sen, jag har hört i morse upp från mor. Det var om Jon Andreas Fjell har hoppat ut från gamla järnvägsbro. Jon Andreas visa Ode to Billy Joe, som det då hette i original, också från 68 som sagt, med svensk text av Olle Adolfsson. Stort ju. Verkligen. Det här är ju någon slags vistradition. Ja. Varför valde du den här? Det är ju en otroligt bra låt. Det är ju inte en typisk Siw Malmkvist-låt. Verkligen inte. Jag har starka minnen från, jag minns inte något särskilt tillfälle eller så, men jag minns ju att jag förstod inte riktigt texten. Jag förstod inte, vad var det som hade hänt egentligen? Och de sjunger upp på mon. Och vad är mon? Vad är det för något? Det är ju ganska mörk text. Det är väldigt mörk. Och jag vet fortfarande inte riktigt vad som hade hänt. Men det framgår väl förresten aldrig. Kanske en del av mystiken här. Jo, här någon låten. Hade slängt ut någonting från järnvägsbron. Från en bro. Ja. Det är väldigt likt då, tänker jag mig. Olle Adolfsson. Ja. Det går inte att fråga honom heller. Nej. Men vad betyder mon? Mon? Mm. Jag ser framför mig en sluttning eller en äng. En äng nästan. En så här, ja. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte. Men jag tycker låten det är en riktigt bra låt. Och mamma sjunger den ju fantastiskt. Jon Andreas hoppa ut från gamla järnvägsbro. Mamma sa till mig, men flicka, vad har hänt med din attityd? Du är vit som ett lakan och har inte tagit en enda bit. Det är roligt att höra henne i den här, just för att den är så ovanlig liksom, i hennes repertoar och sådär. Säger väl någonting om bredden, kan man säga. Otroligt bred artist. Men du, vad har ni för relation du och mamma idag? Vi har en mycket bra relation. Vi ses ganska ofta. Sen är både mamma och jag såna här som är ganska nöjda med att vara ensamma hemma, så att vi ses ju inte varje dag precis, men kanske en gång i veckan. Och nu har jag ofta. Precis flyttat hem från Gotland, så nu kan vi ju se varandra lite oftare. Ja. Och så går ni på föreställningar ihop uppenbarligen. Ja, men det händer inte så ofta, men det gjorde vi faktiskt för några veckor sedan. Men det vi gör, vi fikar. Det är väl favoritsysslan, eller min i alla fall. Ja. Så bara sitta hon och jag och fika, det är det mysigaste. Underbart. Ja, nu ser mamma har blivit klän, så får jag hjälpa till så gott det går. Om kvällarna går jag upp ibland och plockar blommor upp i bord. Och står och ser dem flyter bort långt nere under gamla järnvägsbro. Vi ska kasta oss fram 2 år i tiden nu, och då är det glada 70-talet här. Jag säger mig att gjort är gjort. Var inte dum, han gick än sen. Jag är fri och man glömmer fort. Och jag gör vad jag vill igen. Jag har det fint. Tänk att jag grät så skönt. Han är härifrån. Och då det ringer, jag blir het och springer fram till telefon. Och kära, låt det vara han. Och Gud, det måste vara han.
Det måste vara han, heter den här låten. It must be him, från 1970. Och den här gången är texten skriven av Peter Himmelstrand. Det är bara giganter, kan man säga, från den här tiden. Varför har du valt den? När jag lyssnade på den för första gången på flera år, så upptäckte jag att jag kunde hela texten, till min stora förvåning. Och insåg att den här, den är så bra. Den bygger upp ett sånt crescendo. Den är så stark, och den är så, texten är ju så fin. På den här som blir lämnad, och hon tycker att hon klarar det ganska bra, men sen så bara inser hon att herregud vad hon längtar efter den här personen. Vad är det då som har satt spår i dig, eftersom du kan hela fortfarande liksom? Ja, jag tror att det är dels är det med mammas låtar överhuvudtaget, att de är väldigt lätta för mig att sjunga. De ligger väldigt bra i munnen på något sätt. Det är rätt tonart, och det är, ja, de är lätta att sjunga. Och den ja, det kanske är det, eftersom jag uppenbarligen kunde hela texten. Du kanske har varit med och repat in texten. Ja, det kanske jag har. Eller något sånt. 70, ja, då var jag 7 då, ja. Jag var lite äldre, men då har jag börjat ja, det kanske är den skivan jag kommer ihåg att vi övade, hon och jag. Din uppväxt då med en musiker till förälder, hur har det påverkat dig, tror du? Alltså, har du liksom, har du varit med mycket på inspelningar, på turnéer? Och... Jag var inte med på turnéer när jag var liten. Och när jag var liten så bodde vi i Helsingfors, och mamma var jättestor i Tyskland. Och då, på den tiden, så stannade ju inte jag kvar hos min pappa. Det var liksom, barnet var mammans ansvar. Ah. Så att hon lämpade av mig i Landskrona hos mina morföräldrar. Och sen så åkte hon till Tyskland och jag var där. Och det har jag bara, det var, är bara ljusa minnen. Så att jag var inte med på turnéer. Men sen när hon... Hur länge kunde hon vara borta då? Det var nog inte så länge. Det var nog bara några dagar. Jag tror inte att det var veckovis. Nej. Så att det var liksom enstaka jobb, tror jag. Jag tror att de här långa folkparksturnéerna, det var ju innan. Det var ju innan jag kom till. Men sen när hon började jobba på teater och på revy och så, då var jag ju med mycket. Och i studio var jag med. Vad minns du av det? I studio minns jag ju framförallt när mamma och jag gjorde en skiva som hette Siv och Tove, när jag var, hur gammal var jag då? 8-9 kanske. Då kommer jag ju framförallt ihåg Anders Burman som satt i kontrollrummet. Ja, det är Anders Burman kommer jag mest ihåg. För 72 då, när du är 9, tror jag, då spelar ni in då den här skivan. Och det var ju inte helt ovanligt att man gjorde, liksom att kända artister tog med sina barn och, på den här tiden, och gjorde musik, har jag lagt märke till. Det är en liten spaning jag har. Ja. Alice Babs gjorde det, Tore Skogman gjorde det, Stickan Andersson gjorde det. Ja. Men Agneta Fältskog. Agneta Fältskog. Hur var det här för dig liksom? Jag minns det som att det var roligt. Jag minns det också som att det var väldigt tröttsamt. Det var långa dagar. Jag minns Geo Riedel som gjorde arrangemanget, som stod nere i studion och viftade med armarna för att jag skulle komma in på rätt ställe. Och jag minns när vi skulle fotografera vårt omslag. För då var vi utklädda till clowner, och sen hade vi med oss en schimpans som vi skulle ha mellan oss. Och i en paus så högg den där schimpansen mig i armen. Alltså, bet dig? Den bet mig. Och den släppte inte greppet. Och jag minns att jag försökte dra i armen, och den höll fast min arm. Så jag fick åka till sjukhuset. Traumatiserad liksom. Ja. Vad har du för relation till apor idag? Den är dålig faktiskt. Jag förstår. Ja. Den hette Lotta, och den tyckte inte om barn tydligen.
Jättedumt att ta med den på fotografering. Det var jättedumt. Så jag fick åka till sjukhuset och få en stelkrampsspruta. Ja, det är det jag kommer ihåg mest. Blev bilden bra? Bilden blev bra. Det är utan apa. Ja, den och jag får retuscherades bort. Ja, jag får ha armen bakom ryggen för jag har ett stort bandage runt armen. Förfärligt. Underbart minne. Men det här var liksom... Mm. Du tillfrågades och tackade. Ja, det blev inget att bli tvingad till, så att säga. Nej, jag tyckte nog att det var jätteroligt. Ja. Och när jag lyssnar på skivan idag och faktiskt läst gamla recensioner som var fantastiska. Det är ju en otroligt bra barnskiva. Du rekommenderar den? Janne Schaffer och Björn Jisson Lind. Och det, ja, den är bra. Enbart giganter. Verkligen, ja. Nu ska vi gå vidare till nästa låt, Tove. Och då har du valt en av hennes absolut mest kända låtar, får man nog säga. Upp med paraplyerna. Regnet är bara öser ner. Och jag är så blöt om både skor och strumpor. Du kanske inte trodde att det var allvar när jag sa att jag kommer. Men var är du och var har du våran sol? Som jämn skulle lysa på den väg vi vandrar. Du har någon bra förklaring. När nästa gång vi ses så du säger varig. Var är den är? Ja, regnet bara öser ner, säger jag och tittar ut över ett ganska grå dassigt Södermalm här just nu, Skanstull. Raindrops keep falling on my head från 1970. Och vi är kvar på det årtalet. Skriven av Burt Bacharach med svensk text av Sven-Olof Bagge. Och du är, ja, du är 6-7 någonting här, va? Måste du vara. Precis, jag fyller 7 på hösten där. Varför valde du den här? Nej, men just för det som du just sa, att det är en av hennes mest populära låtar och att den är riktigt, det är också en riktigt bra låt. Men det är ju Burt Bacharach. Alltså det är, vilken låtskrivare. Är någonting med din mamma kanske och hans musik som funkar? Ja, jag tror det. Har de träffats? Ingen aning. Det här är ju också, för du nämnde ju lite det här med Tyskland tidigare, att hon har varit väldigt, väldigt stor där. Och du var mycket i Landskrona då. Vad har du för relation till Landskrona? Ja, men där har jag ju tillbringat många fina barndomsår i Landskrona. Men sen så, när mamma träffade Fredrik, min styvfar, då började vi tillbringa somrarna i Västergötland, där han kom ifrån. Jag ska alltid vara din. Så att sen dess har det mer blivit en sporadisk kontakt med Landskrona. Men jag älskar ju Landskrona som, alltså det är ju den mest... Den är så fin, den stan. Med citadellet och närheten till havet. Och det är en fantastisk stad. Verkligen. Det är superfint. Jag har aldrig varit där. Åkt förbi med tåg. Mm. Men bara tåget förbi där man ser, ja, det havet. Fint. Och det är väldigt, väldigt vackert. Ja, det är det. Men det här stället i Västergötland, det är också känt från tv. Ja, just det. Arga snickaren, va? Ja. Var på besök. Herregud, alltså när hon visade mig den... vad säger man, innan den klipptes, innan den sändes, då sa jag till mamma att det här går inte. Alltså, vi kan inte sända det här. Varför då? Jag tyckte det var så plågsamt att höra hur de tjafsar med varandra och ja, allt det som sen blev så roligt faktiskt när det sändes. Alltså det blev ju väldigt hjärtligt och roligt på något sätt. Men och vet du vad jag tror blev så bra? Alla känner igen sig. För alla har de här diskussionerna, småbråken och men det hettade ju verkligen till där. Ja visst. Och jag tänkte bara, vad är vi för familj egentligen? Det här med att vi inte har någon grill. Har ni ingen grill? Just det. Och inga utemöbler. Ja, det var... Men det blev ju väldigt roligt. Blev det en ögonöppnare även för er att ja, vi kanske ska ha några möbler att sitta på, alltså, här på vårt sommarställe? Lite blev det faktiskt det. Alltså det är klart vi hade utemöbler, men de har ju liksom gått sönder och sen är det ingen riktigt som har köpt nya. Och, ja.
Men det är där fortsatt. Nu har ju min stuvsyster Maria flyttat dit. Okay. Så att nu bor hon där permanent. Jaha. Så att vi har inte varit där så mycket på länge. Har hon grill? hon har grill. Bra. Men innan sommarhuset så pratade vi om Tyskland. Och du var i Landskrona. Mm. Men det här med att hon har varit så stor där. Är det någonting du har liksom märkt av på något sätt? Eller liksom... Inte då när jag var liten. Jag tyckte väl att det inte alls var något konstigt att hon sjöng låtar på tyska. Men det är ju först nu på senare tid som jag har kanske förstått hur stor hon var där. Hon har ju fortfarande fans i Tyskland. Och inte bara en, utan många som skickar presenter och kort och... Alltså hon har en stor fanklubb där nere i Tyskland. Jätteroligt ju. Mm. Och vi lyssnade på Regnet, det bara öser ner från 1970. Året innan 69 så tävlade hon ju också för Tyskland i Eurovision. Ja, just det. Och det är så roligt när jag ser de här gamla bilderna. För alla kläderna känner jag ju igen. Ja. Det är sådana här kläder som jag sen blev lite utklädningskläder hemma. Så du klädde ut dig i mammas scenkläder? Ja, det gjorde jag. Måste vara dyra grejer. Ja, kanske. Finns de kvar? Ja, det finns faktiskt en hel del av hennes gamla kläder kvar. Det stod det utställt någonstans, eller vad är tanken kring det? Ja, jag vet inte. Vi tittade på dem för inte så länge sedan och sa oss att vad ska man göra med alla de här gamla? Det är ju ingen av oss som kan ha dem. Alltså varken min dotter eller mammas barnbarn, de andra flickorna kan ju ha dem. För mamma var ju så pytteliten. Ja. Så alla är för stora nu? Alla är för stora. Eller kläderna för små. Jag vet inte. Men vi ska strax lyssna vidare. För den som har varit ett Siv-fan länge eller som kanske upptäcker nu hennes fantastiska låtskatt och blir mer nyfiken nu, så kommer här ett tips på ett helt avsnitt som jag har gjort med din mamma. Men då fick man ibland i tidningen att jag var dyr i folkparkerna. Och jag fick ju all skam. Jag sa till min manager, titta nu vad jag får ut då. Jag skäms ju. En levande legend om hennes karriär. Då kunde jag bli riktigt irriterad. Förbannade Barbro. Och en fick tag i mitt ben. Då var de helt galen och drog till. Och jag ramlade baklänges med huvudet i trummorna. Men jag gav tillbaka. Ja. Är det en helt okänd som kommer att klappa mig i röven? Alltså då blir jag, vad gör du? Då säger jag ifrån såklart. Missa inte Hitfabriken nummer 9 med fantastiska Siv Malmqvist. Avsnittet ligger i ditt Hitfabriken-flöde. Och nu är det dags att fortsätta med dina låtar, Tove, dina val. Och vi har 4 låtar kvar och nu hamnar vi på året 1974. Vi var kan hända överens om att skiljas, att gå åt varsitt håll. Må vara sagt, men det Som att börja om heter låten 74, ABBA Waterloo-året kan man säga. Då släpper Siv den här låten från albumet Ragtime. Och det är en gammal Paul Anka-låt, va? Fråga inte mig, ingen aning. Tror det, med svensk text av Stickan Andersson i alla fall. Varför valde du den här? Inte någon särskild anledning annat än att jag tycker den är också en riktigt bra låt. Mm.
Det verkar så, flera av de här låtarna har ju varit lite, är lite så där, vad ska man säga, lite bombastiska eller lite crescendo eller så här. Jag verkar ju gilla det. Ja, det är något i dig som gillar det. Ja, det är något. Vad är det? Ja, samma anledning kanske som jag gillar tonartshöjningar, jag älskar slager. Jag har en liten svaghet för dansband. Kanske inte så där helt på allvar, men jag det finns något där som jag gillar. Mm. Men du har inte valt några slagers? Nej. Från mammas? Nej. Nej. Men det är de här äldre låtarna som mamma har gjort. De har ju jag inte någon relation till. Nej. De blir mer som kuriosa liksom. Det var ju innan jag föddes som hon spelade in de låtarna. Men hon har ju tävlat mycket i Melodifestivalen även efter din födsel ju. Ja, det men är jag kärlek tänkte, de här, till exempel. De här, ja, men jag tänkte de här, alltså du tänkte så, ja. De här slager... Melodifestivallåtarna. Ja, just det. Precis. Nej, men de har jag inte tagit med, nej. Nej, men de har jag ingen relation till riktigt. Nej, ja, men det är intressant ändå. Ja. Nu har vi gått igenom år där du är ganska liten liksom, och går i skolan och sådär. Mm. Hur är det när man har en så känd mamma? Alltså jag... Märktes det? Ja, det gjorde det ju. Och jag kom ju ihåg när man tog hem kompisar som var mer intresserade av att sitta i köket med mamma än att följa med mig upp på rummet och leka. Är det så? Ja. Så var det. Och sen så där på föräldramöten och när mamma kom och hämtade mig i skolan, folk tittade och så där. Jag tyckte ju inte att det var riktigt kul. Nej. Å andra sidan så visste jag, hade ju inget annat att jämföra med heller. Nej, möjligen alla dina klasskompisar. Ja, just det. Föräldrar då. Ja, precis, men jag har ju aldrig haft någon annan mamma. Och sen är ju mamma, hon är ju en väldigt hon är ju väldigt vanlig. Hur alltså, är man då egentligen? Ja, men, där, musiken för henne, det är ju ett jobb. Det är ju ingenting som genomsyrar hela hennes liv. Hon kan ju liksom koppla bort det och vara helt vanlig 8-5 mamma med falukorv. Min pappa som ju var musiker också, han var ju mycket mer konstnär. Han var ju mycket mer att familjen fick anpassa sig efter honom, för nu ska han skapa. Lasse Mårtensson. Ja, precis. Så har ju aldrig mamma varit. För de som inte känner till honom, vem var han? Han var musiker, sångare, kompositör, låtskrivare. Jättestor i Finland. Från det att han var 16 hade han ett jazzband eller orkester. Så han var väldigt stor. Han gjorde filmmusik till en tv-serie som hette Stormskärsmaja, som blev väldigt känd och som fortfarande spelas mycket, som sätts upp på musikaler och görs filmer av och sådär. Han dog för några år sedan. Och han har varit med i Eurovision-sammanhang i 7 gånger. Oj. Googlade jag när jag satt och höll på med det här. Ja, för dels som låtskrivare men också som musiker. Nej, men Eurovision, kan det stämma? Det måste vara finska. Finska han har varit i Eurovision också. Ja. Båda två har varit mina föräldrar. Och det här upptäcker du nu när du googlar? Ja. Det är inget ni har pratat om. Nej. Jag hade ingen aning om det. Låter ju lustigt. Ja, det är lite konstigt kanske. Ja, kanske. Ja. Men det, jag kan också tänka mig att det är lite annorlunda att växa upp i en sån utpräglad musikerfamilj, hur vanlig då mamma har varit. Och jag har egentligen inte, i
Ibland har jag haft lite dåligt samvete för att jag är så väldigt ointresserad av mammas jobb. Att jag inte frågar mer hur det har gått med olika grejer och att jag inte är mer intresserad av när hon berättar om nya projekt och sådär. Men nej. Men vad beror det på? Ja, men jag tror att många barn kanske inte är så jätteintresserade av vad föräldrarna sysslar med. Nej, oavsett vad, ja. Vi pratar ju sällan jobb. Vi vill prata mitt jobb för att jag är distriktssköterska och mamma älskar allt som har med sjukdomar att göra. Ja, men det har jag läst, att hon är väldigt intresserad av det. Ja. Hon är nästan doktor faktiskt. Och alltså duktig då också ju, på att ställa diagnoser och så. Men framförallt väldigt intresserad. Ja. Ja. Och vad kommer det intresset ifrån, undrar man ju? Ja, det kan man ju verkligen fråga sig. Det kanske är det som gjorde att jag också blev intresserad. Ja. Slår det mig nu? För när bestämmer du dig för att du skulle jobba som sjuksköterska? Det var sent. Alltså, jag var 37 när jag började plugga. Så att jag hade gjort ganska mycket annat innan. Så jag var 40 när jag var färdig sjuksköterska. Ja. De gånger du har jobbat med mamma då, du nämnde till exempel att du jobbade som påkläderska till henne och sådär på någon uppsättning och sådär. Hur var det? Det var nog roligt. Går du att ha liksom en professionell relation till sin mamma så här, på jobbet? Ja, det gör det, absolut. Ja. Ja. Var det något som du fortsatte med sen? Eller var det just bara till mamma? Det här var ju under några år när hon var med i Parneviks revyparty på... Parneviks revyparty, ja då hette det nog så, ja. På Kinateatern. 83 till vad det kan ha varit, 85 eller något. Så när du är på Kinateatern idag, då ja, det är lite minnen för dig där då? Verkligen, det är det. Mm. Mysigt ändå, vad man får vara med om. Vi ska vidare i det här programmet och då ska vi till 1976. Den här låten heter Känslor och släpptes alltså 76 från albumet Explosiv. Varför valde du den? Jo, jag valde den för att jag minns att jag tyckte att den var häftig. Och det är väl, den här skivan är väl kanske den skivan som jag har spelat. För annars har jag ju inte spelat och lyssnat så mycket på mammas låtar. Men den här, det var då jag gick på internatskola. Mm. Och hade med mig den skivan och längtade väl efter mamma. Ja. Och sen var ju den lite upptempo, den var ju lite disco arrangemang. Så att, jag tyckte den var lite cool. Och vad var det för internatskola du gick på? Jag gick på Lundsberg. På Lundsberg? Mm. Hur var det? Som ett stickspår här nu, men... Det var roligt. Ja, var det det? Det är ju många som vittnar att det kanske inte var så himla kul. Ja, jag tyckte att det var roligt. Jag började i sjuan. Och sen när jag kom upp i andra ring, då tyckte jag inte att det var roligt längre. Vad hände då? Nej, men då började jag bli störd över alla regler och att man inte får göra det och inte får göra det. Och så. Så då valde jag att sluta och började i en jättestor gymnasieskola här i Stockholm. Mm. Det var en stor kontrast. Gick du med någon prominenta där då på Lundsberg? Ja, det gjorde jag nog. Det var många fina efternamn. Nej, men ingen nämnd, ingen glömd, nej, så att säga. Men det är en fin erfarenhet jag har faktiskt. Ja. Mm.
Ja, men speciellt. Ja, verkligen. Får man väl säga. Alltså, vi började det här programmet att prata om att liksom på något sätt slå fast att hon är en slags levande legend. Mm. Tycker du att hon har fått det erkännande som hon liksom förtjänar efter allt det hon har gjort? Ja, det måste jag säga att jag tycker att hon har fått. För hon har fått väldigt mycket uppskattning och det är Swedish, vad heter den här, Hall of Fame. Och hon har fått medalj av kungen och bara alla vanliga människor på gatan som uppmärksammar henne. Så att, ja, jag tycker hon har fått mycket uppskattning. Vad är störst för henne, tror du? Alltså, jag tror att få en medalj av kungen slog ganska högt. Och jag var med där på slottet. Det var kul. Hur var det? Ja, vi stod där. Det var ju många som var där. Och vi stod och väntade i ett rum innan de kom. Och det var lite pirrigt. Och mamma snubblade när hon gick fram till kungen. Så hon höll på att flyga rakt i famnen på honom. Var det då? Han tog emot henne, va? Ja, jag tror han gjorde det. Fan att hon berättade det för mig i programmet vi gjorde. Ja, det är speciellt. Ja, det var speciellt. Det är sånt som händer din mamma. Ja, det är sånt. Att man snubblar i famnen på kungen. Ja, precis. Men ja, är väldigt speciellt. Mm. Och vad gjorde ni? Vad gör man efter? Liksom? Okej, man har varit på slottet och fått medalj. Vad gör man sen? Ja, jag funderar också på det nu. Vad gjorde vi för någonting? Nej, men vi kanske gick och käkade lunch någonstans. Eller, jag kommer inte riktigt ihåg. Precis, man tänker att man... Ja. Det är sånt man tog på sig de här fina kläderna också som vi hade. Så vill man ju gå vidare någonstans. Fick du också hälsa på kungen? Nej, jag tror inte det. Det borde jag kanske komma ihåg. Ni har inte varit nära kungafamiljen på det sättet? Nej, inte vi. Men min styvfar, han jobbade som ordonnans på slottet en gång i tiden. När han var vapenvägrare. Och då fick han jobba på slottet. Jaha. Så han umgicks med prinsessorna. Alltså Fredrik Olsson, pratar vi nu om. Ja. Skådespelaren. Ja. Okej, så... Så det är väl det närmaste kungahuset jag har kommit? Ganska nära. Mm, ganska. Ändå. Du, vi ska hålla oss kvar musikaliskt nu på året 1976 och faktiskt också samma album. Endera dagen, eller som den hette då i original, Some of These Days. Hur kom den här med på din lista? Nej, men det var återigen en sån här låt som jag lyssnade på och kunde hela texten. Och den är liksom lite kaxig. Texten är lite kaxig och låten är rätt glad. Det är också en så lite upptempo-låt. Men kaxigheten tycker jag är häftigt att du nämnde, eftersom att när man lyssnar på ganska många av de tidiga stora hitsen och sådär, det är väldigt girl power och feministiska texter nästan, kan man säga. Och det är ju inte mamma som har skrivit texten, men jag tänker de Peter Himmelstrand och de som har skrivit texten åt henne har väl kanske haft någonstans en bild av mamma. De har ju skrivit texten åt henne. Jag får alltid haft en ganska tuff framtoning sådär, gissar jag. Ja, men jag tror hon själv skulle säga att hon alltid har varit lite mesig, som hon skulle beskriva sig själv. Inte, liksom, inte alls sådär egentligen tuff och så, men jag tror hon är tuffare än hon tror. Ja, men det tror jag nog också. Ja. Om inte annat så kanske hon har haft den framtoningen. Ja. Som ganska tuff. Ja. Ja, men det gillar man ju. Ja. Verkligen. Den här kunde du också hela texten på då, eller? Ja, det kunde jag.
Det är roligt att det finns vissa texter som bara sätter sig sådär. Ja. Är du bättre på texter än mamma till och med? Skulle hon kunna hela den här? Nej, det är jag inte säker på att hon skulle kunna faktiskt. Nej. Just det här med kaxigheten, eller liksom, är det den största fördomen nästan om din mamma då? Om hon själv tycker att hon kanske inte är så framåt och kaxig? Alltså jag vet inte vad folk har för bild av mamma. Jo, bilden är ju att hon alltid är väldigt pigg och glad. Det är hon det? Pigg är hon. Och glad. Hon är ganska ilskan också. Ja, hon är ju väldigt ilsk nu för att hon fortfarande inte har fått vara med i Let's Dance. Är det där var för tråkigt alltså. Ja. Det var ju riktigt trist. För det var ju, hon skulle ju varit med och så kom pandemin. Ja. Och de ville inte, gissa jag av liksom hon var ju över 70. Ja. Och då skulle hon inte vara med. Nej. Men sen har hon inte fått någon till inbjudan. Nej, precis. Och det där förstår jag på henne som att det är en liten tagg där. Ja. Jag tror det. Ja, kanske. Men det var väl något annat hon fick vara med istället då? Ja, det var ju här Så mycket bättre. Ja, just det. Ja. Men Let's Dance, alltså jag tror hon tyckte det var vansinnigt roligt att dansa. Men varför har hon inte fått erbjudandet att komma? Vet vi det? Nej. Nej. Jag vet inte. Hon var väl perfekt där? Ja. Ja. Det är klart att hon ska vara med i Let's Dance. Ja. Hur har relationen, tycker du, varit ur ditt perspektiv då? För hon har ju varit en av Sveriges absolut största artister. Relationen till press och sånt där. Och löpsedlar och skvallertidningar och sådana saker. Är det någonting som har drabbat dig? Nej, det kan jag inte säga. Vi var inte så mycket i tidningen när jag var liten. Det var ju ganska sällan det var hemma hos reportage. Jag tror mamma har hon har liksom inte undanhållit oss, men hon har heller inte bjudit in pressen, så att jag har inte så mycket varken dåliga eller bra erfarenheter av det. Nej. Egentligen hon har haft det som vi kallar för integritet. Ja, det har hon nog inte så där absolut. Hon har inte haft någon liksom benhård gräns mot pressen eller så, men hon har inte varit så intresserad. Nej. Du, den sista låten som du har valt, det får man väl ändå kalla en riktig hit. Mamma är lik sin mamma. Ja, kvinnans lott i livet är densamma. Det sa farmors mormors mor till sin farmors morbrors bror. Att livet, det är den där damma, damma. Sadie the Cleaning Lady från 68, eller som vi alla känner den, Mamma är lik sin mamma. Stickan Andersson skrev den svenska texten. Siw Malmkvist spelade in den och den låg på Svensktoppen i 6 veckor under 1968 och var bland annat etta där. Siw spelade också in den på danska, som mor är som hennes mor var. Något sånt som släpptes på singel där. 69 spelade hon också in den här låten med text på tyska. Som Frauen sind doch nur Frauen. Ja, jag kan ju inte tyska, du hör ju det. Kan du tyska? Lite. Lite tyska. Mm. Vad blir ditt betyg på min tyska uttal? Ja, jag tyckte det var ju ganska bra. Ja, okej. Okay. Ja, snäll du är. Men vi föredrar den på svenska, eller hur? Ja. Varför valde du den här? Varför valde jag den här? Men dels så kände jag att jag måste ha med någon låt som är sådär riktigt Siw Malmkvist, välkänd av alla. Mamma är lik sin mamma. Vi städar och vi skurar och vi fejar. Dammar av och sköter karn. Hänger tvätt och snyter barn. Och skurar, dammar, städar, diskar, fejar. Så ska man då vara älskarinna. Jag tycker det är en ballåt. Och just att den är rätt, så är ju politisk. Jag tycker den är
den är cool. Och sen minns jag också det här, den är ju, hon är ju filmad när hon är i rulltrappan. I tunnelbanan? I tunnelbanan. Och jag tyckte det var, jag minns jag tyckte det var pinsamt. Jaha, varför då? För att folk tittade. Ja, ja. När de spelade in. Ja, ja. Så att det minns jag från själv från inspelningen. Du var med då alltså? Att, nej, så jag kan inte minnas att jag var med vid själva inspelningen, men den visades ju. Ja. Mm. Men som låt, jag tycker det är också en bra låt. Skulle vi våga kalla det här för hennes signaturmelodi? Ja, jag tror det. Ja. Det är ju tunna skivor och sen är det ju mamma eller liksom mamma. Vad skulle hon själv säga, tror du, om hennes liksom, signaturmelodi och avtryck så? Ja, men hon skulle nog kunna hålla med där om, och bara inse att det är ju så det har blivit. Mm. Ja. Men det är ju inga dåliga låtar. Nej, det är det verkligen inte. Vad gör hon idag? Har du liksom koll på vad hon gör idag? Nej. Spelschema och liksom turnéer? Det har jag inte. Jag såg en affisch på någonstans Facebook där jag såg hennes ansikte. Att hon skulle sjunga någonstans. Ja. Så att jag har ingen koll. Men tittar du på hennes konserter nu? Och sådär? Ibland. Ja. Det händer ibland. Mm. Men, det är ju någonting väldigt häftigt med att hon fortfarande står på scenen och är så, som vi sa, pigg. Ja, det är det. Är du hennes distriktssköterska också? Ja, det kan man väl säga. Hon kanske är sin egen sköterska också. Ja, hon ringer mig när hon har varit hos doktorn bara för att skryta med att hon har sånt fantastiskt blodtryck. Och hur får man det då? Ja, säg det. Ja, det ska väl du veta. Ja, ja, men hur hon har det, ja. Men hon lever ju sunt. Ja. Rör på sig mycket. Många promenader. Ja, och sen är hon ju så, det är sån fart på mamma. Ja. Hon rör sig så fort och springer hit och dit. Och... Mm. Men som sagt, nu har vi lyssnat på dina 8 låtar som jag bad dig att välja. Mm. Nu har vi hört dem. Ja. Och inga slager, som sagt. Det är inga tonartshöjningar i alla fall. Nej, ja, det var lite som att börja om där kanske. En tonart. Ja, det är kanske en tonartshöjning. Någon var det, men nej. Ja. Inte så mycket slager. Du, Tove, bra jobbat. Mm, tack. Du har ju själv inte valt mammas bransch. Nej. Vad beror det på, tror du? Alltså, jag ville det under en period. Men jag hade inte någon riktig plan på hur det skulle gå till. Jag gick och tog sånglektioner och så, men sen visste jag inte riktigt. Jag vågade inte riktigt. Men det var ändå så pass att du gick och tog lektioner? Ja, men jag sjöng ju inte i band, jag sjöng inte i kör. Jag hade inga vänner och bekanta som sjöng och spelade. Så. När var det här då? Ja, men det kan ha varit där vid efter gymnasiet någon gång. Mm. Eller där övre tonåren. Vad gjorde, tror du, att det inte blev någonting av det där? Det vet jag faktiskt vad det var. Jag var med i en direktsänd nyårskonsert från Örebro med Peter Flack. Och då skulle jag sjunga en av mammas låtar. Mm. Eller jag gjorde det också. Och det blev fullkomligt fiasko. Nej! För att jag var så nervös så att jag kunde inte sjunga. Men vad hände då? Ja, det var så traumatiskt så efter det så har jag typ aldrig sjungit. Oj. Du skulle typ behöva gå i terapi. Ja, det är för sent nu. Ja, okej. Nej, men det var hemskt. Jag blev jättenervös och kunde inte andas ordentligt och hade inget stöd. Och det gick inte att sjunga och mamma satt där nere och jag såg hur hon såg helt skräckslagen ut på ögonen. Och Göran Fristorp satt där och gjorde tummen upp för att stötta mig. Nej, så det blev ingen sån karriär. Åh, vad hemskt. Ja, det var hemskt. Alla var... känner med dig nu när du berättar det här, känns det som. Det var förfärligt. Men vad sa mamma efteråt då? Jag kommer inte ihåg. Nej. Men du, ja, du har berättat vad du istället har valt att ägna då ditt vuxna yrkesliv åt. Ja. Och det känner du dig tryggare i. Verkligen. Ja. Ja. Vad härligt. Mm. Mm. Du, hur var den här upplevelsen då? Att sitta här med mig och dels också då få göra den här uppgiften? Det var svårt.
det var jättesvårt. Det var lätt att minnas när jag satt hemma vid datorn. Men svårt att återberätta nu i en intervjusituation. Aha. Så att det här var inte lätt. Nej. Men jag tycker att du har gjort ypperligt. Och framförallt väldigt kul att höra vilka låtar du har valt. Mm. Och dina minnen och varför du har valt dem. Och som sagt, det är ingen lätt uppgift. Det finns hundratals låtar du hade kunnat välja. Mm. Och jag tycker också att vi nu presenterade en liten annan bild. Mm. Kanske än gemene man har. Mm. Tove Mårtensson, tack så mycket för att du var med och gjorde det här. Tack för att jag fick komma. Och hälsa mamma. Det ska jag göra. Du har hört min mamma Siw Malmkvist i en inspelning från Södermalm i Stockholm, producerat av mig, Fredrik Rahlstrand. Gillade du det här programmet, då finns det fler i samma serie att hitta i det här flödet och på min YouTube-sida som heter Fredrik Rahlstrand. Där finns till exempel min mamma Ann-Louise Hansson, min exmake Robert Broberg och min pappa Stickan Andersson. Vill du komma i kontakt med mig, då gör du det på fabrikspost@gmail.com.